Ja, vilket härligt prassel, hörni. Ni har ju som sagt har fått en liten goodie bag, eller en woolly bag kanske vi ska kalla det för. Stefan och jag är jätteglada över att vara här och fått uppdraget och äran att prata och visa och få känna och klämma på ull tillsammans med er. Man kan undra vad det är som gör att ull är så hett just nu. I 10 000 år så har ullen värmt och skyddat människan. Och just idag när vi firar ullmarknader, festivaler, mässor, tävlingar, konferenser över hela världen. Vad är det med ullen som berör oss så mycket? Och vad är det som tar tag i oss när vi kommer i kontakt med ull? Själv har jag jobbat med ett projekt under 3 års tid med hur vi kan bättre ta tillvara den svenska inhemska ullen. Vi importerar ju väldigt mycket ull och mycket av den svenska ullen slängs. Och tillsammans med mina kollegor så vill vi lyfta värdet av den svenska ullen som behandlas med både varsamhet och respekt av våra spinnerier, 12 stycken som finns i landet. Och vi jobbar också tillsammans med stolta och medvetna fårägare såklart och slöjdare och konsthantverkare. Utan dem blev det ingen omsättning på ullen. Som sagt, ull berör och lämnar ingen oberörd. Och man kan fråga sig ibland, varför ska man betala så dyrt för en ylletröja som kliar och sticks? Som krymper, som är svår att tvätta, som är för varm många gånger för att använda i våra lokaler och som till slut ändå äts upp utav mal. Ull engagerar och berör. Och vi kommer att prata lite grann om ullens generella egenskaper här, ganska övergripande. Vi ska också visa och ni ska få känna och klämma. Och under tiden så spinner Stefan Gotlands ull, tror jag visst att det är, Stefan. Bra. Som sagt var, vi ska titta på en ullfiber. Vi har en fiber som Stefan lägger fram på sitt knä. Och där ser vi hur krusig ullen är. Och alla vet ni att luft, det betyder isolering. Ju mera luft man har, desto mer isolerar fibern. Och ullfibern består just utav luft. Och i den här krusigheten så skapas mycket luft. Så att ett ullplagg fungerar till stor del som en termos. Den skyddar mig utifrån mot både kyla, som alla känner till, men också mot värme. Min kroppstemperatur behålls behaglig på kroppen under en ylletröja. Och den är också, ullen har också en unik förmåga att suga upp fukt. Mycket av det här kan beskrivas med kemi och fysik. Jag tänker inte gå in på det. Vi håller oss mer till de mjuka värdena i det här. Men ull har den här förmågan att ta åt sig fukt, men den drar inte åt sig vatten. Och det gör att till exempel en ylletröja som jag har på mig när jag är ute och springer och blir svettig, då tar tröjan hand om svetten. Upp till en tredjedel, alltså drygt 30%, kan den alltså suga upp i fukt. Svett. Vilket gör att tröjan blir väldigt behaglig att ha på sig, även om den är fuktig. Och också att en ylletröja eller ett par yllevantar som är våta, de värmer trots att de är fuktiga. Det här gör ju också att ett yllematerial är väldigt användbart i offentlig miljö. Därför att det är väldigt svårt att tända eld på ull. Ni som har försökt någon gång, ni märker att den kolnar ner. Den brinner inte med öppen låga. Och det är ju fukten såklart som är i fibern som gör den effekten. Gardiner, möbler, möbeltyger och mattor såklart. Använder man det i offentlig miljö, då kan man undvika de här flamskyddsbehandlade textilierna. Tvätta då? Ja, okej. Visst krymper en ylletröja om jag gnuggar den och har varmt vatten och hårschampo eller tvättmedel eller vad jag nu använder. Det bästa sättet att göra rent en ylletröja är att hänga ut den en dag när det är lite fuktigt, kanske över natten.
och gärna på vintern när det är minusgrader. Fukten vandrar in i fibern, tar med sig smuts och svettpartiklar och lägger dem på ytan som gör att jag kan borsta bort det. Ja, det låter som trolleri, men alltså kemi och fysik pratar vi om här. Det är faktiskt sant. Och därför så behöver man inte tvätta en ylletröja så ofta. Och när man gör det så gör man det med varsamhet. Tvätta som sagt i hårschampo. Försiktigt, krama ur vattnet. Skölj. Rulla in tröjan i en frottéhandduk. Tryck ur vattnet. Och låt ligga på värmegolvet i badrummet över natten. Så är den torr på morgon. Svårare än så behöver det inte vara. Om man skulle titta på en ullfiber i mikroskop, då skulle man se någonting som väldigt mycket liknar en grankotte. Det har ni säkert hört, de här epidermisfjällen som vandrar. När man gnuggar ull och har varmvatten och tvättmedel, då börjar de här fibrerna att vandra. Och de vandrar åt samma håll hela tiden och till slut så har de taggat i varann. Och det är då ullen börjar krympa. Det är alltså det som gör att ullen krymper. Man gnuggar för mycket och har för varmt vatten. Många tror att det är de här fjällen som gör att ullen kliar och sticks. Men så är det inte riktigt. Ull har ju väldigt olika, precis som vårt hår, så har ull väldigt olika karaktär och utseende. Den ull vi har här i Sverige, den är ganska grov. Det mesta av den ull vi använder i Sverige kommer dock ifrån Australien, Nya Zeeland. Och det är merinoullen. Den är finkrusig och mjuk. Och den sticks inte lika mycket. Och det som sticks är, om du har en grov fiber som är ganska styv, som når huden. Den sticks. Har du en mjuk fiber som lätt böjer sig, då kommer den i kontakt med huden, då sticks den inte, för den träffar inte huden lika mycket med spetsen. Och det är också därför som man oftast då använder merinoull, för att man ska kunna ha lite mer kroppsnära plagg. Vi har ull i Sverige också som är finfibrig, jag återkommer till det. Dyrt. Okej. Ja, det kan vara mycket pengar med en ylletröja, men det behöver inte vara dyrt för det. Den kan hålla hur länge som helst. Är jag rädd om min tröja, hänger ut och vädrar, borstar av den, ser till att den inte ligger på samma ställe, vikt på samma ställe i byrålådan hela tiden, utan upp och använd den och vädra. Det mår den bäst utav. Det är ju faktiskt så att så småningom kan man kompostera den här tröjan. Det finns inga, den blir gjord så småningom. Och man kan också återvinna ull. Malen. Japp. Den finns precis överallt och har alltid funnits. Det som händer med malen när den träffar min tröja, det är att om malen hittar ett mörkt, instängt, varmt och mysigt ställe där den får vara i fred, då sätter den fart. Och det gör att upp och vädra kläderna, använd kläderna framförallt. Ta upp dem i byrålådan, häng ut och dammsug byrålådor och garderober och sånt. Mal älskar trånga mörka utrymmen och de vill gärna vara i fred. Upp till kamp mot malen. Det är inte så svårt. Vi ska prata lite ullkvaliteter och det är det ni har fått i era påsar. Lite exempel på. All ull ska inte bli garn. Och så är det verkligen. Det produceras, ull produceras på varje får, varje år utan att man behöver göra någonting. I bästa fall så klipps ullen en gång eller två gånger per år. Kanske det är en klippning man kan använda ullen till och göra någonting med. Men som sagt, allt blir inte garn. Det kan bli till isolering, hoppas vi i framtiden. Det pågår en del projekt om det. Man kan spinna grova garner eller grova strängar utav ull och väva mattor utav till exempel. Täcken till stoppning är alldeles utmärkt.
Senast i veckan blev jag uppringd av en kvinna som sökte skinn och ull för att stoppa sina sadlar med. Hon är sadelmakare. Så det finns väldigt många användningsområden, och det är det vi i de här projekten som vi jobbar nu tillsammans med försöker att stötta fårägare att använda sin ull och få att de också ska få mer betalt för sin ull, såklart. Men vi ska visa lite. Ni ska känna på ullen. Nu är det ganska mörkt för er. Men vi ska visa lite ullkvaliteter också och prata rent handgripligt. Ni ska få titta på dem. I Stefans knä ligger det nu den lila ullen som är ryaull. Ni förstår vad Anna har jobbat med de här påsarna för att få till dem. Jättebra jobbat. Ryaullen, det säger sig lite grann självt vad man gör av den. Det är en grov, långfibrig ull som man med fördel använder till lite grövre vävnader framförallt. Men även lite mer hållbara garner som man kanske till exempel stickar strumpor eller någonting sånt här utav. Och den är också ett bra exempel på vad ull består av. Det vi ser här, det är ju det som sticker ut från fåret. Det kallas för täckull. Längst in mot kroppen finns det bottenull. Om jag drar så här så har jag särat på de två beståndsdelar som ullen har i det här fallet. Bottenullen, den har till funktion att värma längst in mot huden. Och täckullen, den skyddar mot regn. Det är också så att det här fungerar som en liten regnkappa på fåret. Tillsammans med det lanolin, det fett som finns i ullen. Som man för övrigt också använder till handkräm, som ni kanske känner till. Men bottenullen, den kan jag göra lite mjukare saker utav. Den är fortfarande stark, glansig och finfibrig. Medan täckullen kan jag då ta vara på och göra lite grövre garner utav. Nästa kvalitet, det är finullen. Och det har vi gjort medvetet, för det är verkligen kontrasternas kontrast. Jag vet inte om ni ser den här som jag håller i. Det är den som är svart runt magen. Den har faktiskt bara bottenull. De fåren har ingen täckull. Och det säger sig lite självt att det här är en mjuk fiber. Finullen är, bortsett från en korsning som jag ska berätta om senare idag, den mjukaste ullen vi har. Som används just till de här plaggen som man har nära kroppen. Till barnplagg, till sjalar och lite lättare, tunna, fina tröjor till exempel. Också fin att tova med. Blir inte lika slitstark som andra garner såklart. För det är en mer kortfibrig variant det här. Men väldigt mjuk och len mot huden. Nästa kvalitet. Då är vi inne på Gotland. Den har en vit rand, eller en vit banderoll med en liten röd rand på. Det är de vanligaste fåren vi har i Sverige idag. En undersökning som Jordbruksverket gjorde för något år sedan, när man frågade varför man har får. Då svarade de flesta att jo, jag har mina får för att hålla landskapet öppet. De betar på marker och håller sly borta. De behöver heller, fåren behöver ingen, alltså markerna som de betar på behöver ingen gödning. Det är fullt liksom naturliga marker de går på. Och som anledning nummer två till att man har får, det är att man tycker om att jobba med djur. På tredje plats kommer ekonomin. Det är inte så lönsamt att det blir mer och mer lönsamt, ska jag väl säga, att sälja sin ull. Många säljer sitt skinn och kött naturligtvis. Och när det då gäller Gotlandsullen så är de Gotlandsfåren, så är de en bra representant. De har bra kött, bra skinn och bra ull som går att använda till mycket. Vi har ju tappat, alltså
om man säger, går tillbaka och ser på antal får som finns i Sverige idag, så finns det ungefär 600 000. Och det är en ständig ökning. Under andra världskriget fanns det 1,2 miljoner. Men på 60-talet var vi nere i under 200 000 får. Och den här kurvan ökar stadigt sedan dess. Så det finns ull att ta vara på. Inga problem. Nästa kvalitet ni har, det är också en grå, men bara en vit banderoll. Det som ser ut som stålull. Det är guteull. Det är den ursprungliga rasen från Gotland, där både baggar och tackor har horn. Det är en fantastisk fiber som innehåller den tredje beståndsdelen som man brukar prata om i ullsammanhang, och det är dödhår. De ligger som ett skikt utanpå fällen. Och de fälls också när man använder plagget. Ni som har kommit i kontakt med Harris Tweed-tyget, ni vet att det ligger en liten yta av hår utanpå det. Och det är precis samma sak här. Det nöts bort med åren och det blir ett väldigt vackert och slitstarkt tyg utav gute, fårens ull. Vi har också en kvalitet på sen som jag har en blå lapp som heter Leicester. Det är en engelsk köttras. Och den är också ganska vanlig i Sverige, därför att därifrån får man vita skinn. De är vita och har en väldigt glansig fin ull som man använder till garner, ofta till vävar till exempel. Man pratar idag inte lika mycket som tidigare om skillnad på köttfår och ullfår. Tidigare var det ganska vanligt att man gjorde det. Men man har insett att värdet av ullen på köttfåren finns också. Och idag är det faktiskt brist på texelull. Och det är den gröna ni har som ni har kikat på. Nu har ni slut sen på färger. Texelull, det är som sagt var en köttras. Den gör man stoppning av. Om ni känner på den så känns den lite som skumgummi. Och det är precis det man vill åt. En kvalitet som är stunsig, som man kan göra dynor och täcken och stoppning utav, som ger en, det går inte att platta till. Den lever sitt eget liv. Och den här är faktiskt väldigt eftertraktad, för det finns alltså att vadd och köpa i, om man vill undvika polyesterfyllning till exempel, så använder man den här kvaliteten. Om ni har lästerullen eller texelullen i handen just nu, så vill jag att ni gör ett experiment med mig. Vi ska lyssna på den. Man kan, om ni håller den till örat och liksom trycker den på den och lyssnar på den. Hur låter den? Det knastrar lite. Tar man finullen till exempel. Hör ni skillnaden? Ja, det är skillnad på ull och ull. Det kan man till och med höra om man har ett vant öra. Sen finns det projekt i Sverige. För 10 år sedan så börjar man upp i Jämtland att ta fram en ny fårras faktiskt. Som nu efter 10 år heter Jämtlandsfår. Man ville försöka komma så nära merinoullens mjukhet och fina krusighet som möjligt. Och där uppe hade man det man kallar för sveafår. Korsning av just texel och finull. Och så korsar man in merino. Och då har man fått ett garn som nu kallas för Jämtlandsgarn, som spinns på några av våra spinnerier, som har den här mjukheten och porositeten och luftigheten som gör att plaggen man stickar eller väver inte blir lika fullt så stickiga och tunga. Det blir väldigt lätt. Nu ska vi gå in på handgripligheter, Stefan. Så pass. Stefan har lovat att visa hur man bereder. Du satt och kardade här tidigare.
Och det har säkert alla sett hur man gör när man kardar. Vi kan också, vi ska också visa hur man spinner på lite olika sätt. Hur många av er här har spunnit på spinnrock någon gång? Ja, men det är ju några stycken. Det här handlar ju om, man kan göra på väldigt många olika sätt. Det finns lika många sätt att spinna och karda på som det finns människor som håller på med det. Stefan visar nu hur man kardar. Vad tänker du på när du kardar, Stefan? Jag vet inte vad jag tänker på när jag kardar. Det är nu vi pratar om flowet. Ja, men just det. Alltså, vi pratade om det här med flowet innan och så sa jag att flowet känner man ju kanske ofta hemma. Man känner det inte så här när man har 300 personer framför sig och en kamera i nyllet. Men i bästa fall får man lite flow även när man kardar. Jag tänker bara på att det inte ska liksom synas att det är en massa stora klunsar och knutar och det ska reda upp det här lite grann. Sen har du också lovat oss att visa spinning, två olika sätt att spinna på. Ja. Får du beskriva vad du tänker göra? Ja, då tänkte jag visa att vi pratade i Sverige om kamgarn och cardgarn. På engelska så har man lite bättre terminologi för det här tycker jag. Man pratar om worsted woolen. Woolen är då ett cardgarn. Men woolen beskriver också själva tekniken för hur man spinner. Det beskriver hur snodden kommer in bland de preparerade fibrerna. Och nu börjar jag egentligen i fel ände, men vi kör så här. I woolen så kommer jag att låta, ja, ni har säkert sett nu när jag har suttit och spunnit att jag spinner. Jag drar ut väldigt lite ull så här. Och så släpper jag in snodd. Medan i ett klassiskt cardgarn så släpper jag in snodden och låter den bilda garnet. Så att den lägger fibrerna lite huller om buller. Det gör att man får ett luftigare garn som är lite mer elastiskt. Och inte lika hållbart, men mycket mjukare. Och den andra ytterligheten då, om vi ska titta på hur man preparerar, är de här ullkammarna. Som man inte vill fastna i säkerhetskontrollen på Arlanda med. Inte i någon annan säkerhetskontroll heller för den delen. Inte för att jag har testat, men... nu skulle jag kanske ha förberett det här lite mer, men det gjorde jag inte. Hela poängen med att karda är att fibrerna hamnar inte parallellt, utan de är lite mera... Medan du gör det där i lugn och ro kan jag berätta vad det där är för ull. Det här är en av våra allmogefårraser, tror vi, ifrån, som vi har köpt ifrån ett företag som säljer ull. Allmogefåren är ju en del av de svenska lantraserna. Det är de ursprungliga raser som har funnits i olika delar av landet. Vi pratar om roslagsfår, åsenfår, värmländska skogsfår. Som har bibehållit sin karaktär helt och fullt ut med täckull och bottenull. Alltså allt vad en familj till exempel behövde för att få sitt textilförråd försörjt när det gällde kläder, både grövre vävar och stickade saker. Och de här allmogefåren, det finns föreningar för dem som jobbar för att bibehålla de här skillnaderna. För här pratar vi verkligen mångfald också. Så att det här är en sån ras. Ja, jag övergav den lite grann. Jag insåg att det tar för lång tid att kamma för att vi ska kunna hålla vår halvtimme. Spinna lite. Den andra varianten då, worsted på engelska, kamgarn på svenska. Då drar jag, precis som jag gjorde innan, drar ut väldigt lite fibrer. Så att de hela tiden ligger parallellt med varandra. Så när jag släpper in snodden så ligger fibrerna redan parallellt med varandra så här. Jag kan visa vid kameran. Så där. Och sen snors de ihop. Medan de i ett kamgarn ligger, ja, lite hur som helst. Bra. Och medan du fortsätter spinna där så... det här med att hamna i ett flow, vad är det som händer med oss när vi jobbar med ull? Jag skulle kunna berätta många historier om personer och grupper jag har mött. Det gäller både barn,
Det gäller grupper inom psykiatrin och inom äldrevården inte minst. Där ullen väcker minnen, det läker och stärker på olika sätt att få jobba med ett material som är väldigt taktilt och också formbart. Det handlar ju just om det här att hamna i ett flow som vi har hört så mycket av nu. Och som Stefan sa, det är ju lätt att göra det när man sitter några timmar hemma och gör det. Kanske inte just så här. Att hitta balans i livet och i garnet. Det är ju en specialteknik att hitta ett balanserat garn. Det vet ni som spinner. Men det handlar också om att kanske komma till balans i livet. Med att få ta den här tiden. Tid är ju en lyxvara idag. Men att ta den här tiden och sätta sig ner och verkligen få sitta med sig själv en stund. Och hamna i det vi kallar för flow. Och sen att göra själv också. Att ha en beredskap. Att veta att man kan det här. Jag klarar det här. Det är också en tillfredsställelse. Ska man göra det enkelt så kan man citera en inredare på tv som häromkvällen sa att ja, man blir så lycklig när man kan koka sin egen sylt. Och ja, det ligger ju någonting i det såklart. Det här handlar inte minst, jag har pratat om lite hållbarhet, men det handlar också om att bevara mångfalden inom de får vi har, men också att titta på vad är det vi har tappat egentligen. Vi har lite grann tappat tråden. Vi började med att väva vikingasegel i ull. Och sen i och med årens lopp så, och en högkonjunktur under 60-talet så tappar vi den här tråden lite grann att spinna. I många kulturer så har den levt kvar. Och det ser man inte minst idag. I Norge till exempel så har man bibehållit kunskapen och framförallt användningen av ull. Och i många andra kulturer där vi möter personer idag har man också den här vanan av att spinna och att ta vara på ull på ett helt annat sätt. Men vi känner att vi är på god väg att ta upp den här tråden igen. Och det är viktigt för oss alla och det får inte bli en modefluga. Utan det här är på riktigt och det är faktiskt på allvar. Det handlar också om hållbarhet som jag har pratat om tidigare. För många är ju det här med att ha får en fråga om att hålla landskapet öppet och inte använda kemikalier för den inhemska ullen då såklart. I de andra fibrerna vet vi inte riktigt vilka kemikalier som finns. Om man frågar, är det dyrt att använda ull? Man kanske ska vända på det istället och tänka att vi kan återta ull som en naturlig del av vår egen vardag. Att det inte blir en lyxvara utan att vi verkligen tar oss till den och använder den. I det sociala samspelet mellan människor som man ser på alla träffar som görs, inte minst på sociala medier, så finns det ju ett oerhört starkt intresse för ull. Det finns förmedlingar där man säljer ull till varandra. Spinnträffar, det är ett oerhört stort intresse för det över hela landet och inte bara här utan över hela världen. Det handlar om att dela kunskap med varann, att träffas. Det är väldigt viktigt, den sociala gemenskapen i det här. Och som sagt var, låt oss ta tillbaka ullen som en del av vardagen. En lättskött, miljövänlig och naturlig fiber som vi kan använda på väldigt många olika sätt. Och det handlar om att ta ställning och ställa sig frågan kanske, har vi råd att köpa billigt? Gå ut och prata ull i butikerna. Fråga om de vet varifrån ullen kommer. Prata ull. Och tänk också på att kanske när ni stöter på den inhemska ullen och garner och så, att ni stöttar de producenter som verkligen jobbar med det här på riktigt. Och att vi gör det tillsammans. Den påsen jag har fått nu, låt ullen ligga kvar i påsen. För papperspåsar är det bästa sättet att förvara ull på.
om det är så att ni får skoskav någon gång så kan ni stoppa lite ull mellan tårna eller sådär. Det vet ni är jättebra. Ull, det går att göra det mesta utav ull. All ull går att använda, allt ifrån skoskav till stora tält. Och med de orden som avslutning så tänkte vi väl kanske knyta ihop den här säcken och be er att inte tappa tråden i fortsättningen, utan håll den igång. Fråga efter mer ull. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Ann-Kristin. En prenumeration på tidningen Hemslöjd. Tack så mycket. Till dig också, Stefan. Tack så mycket. Mm.